Hjärtligt välkomna! Sparpodden, nytt avsnitt. Detta är en bostadsprismarknadsspecial. Jag vet inte om det ska vara bindestreck i det där långa ordet, men i vilket fall. Vi ska nörda oss ner i bostadsmarknaden. Och eh, Tillsammans har vi ju Staffan Tell från Hemnet. Välkommen! Välkommen. Kul och väl. Bostadsprismarknaden det känns som ett ämne som ligger ganska varmt om hjärtat om man är verksam på Hemnet. Men så är det ju. Det är, och det är ju någonting som eh, angår de allra flesta vuxna människor som äger sitt boende. Så, att... så är det ju. Och Sverige är ju ett land där det är väldigt vanligt att man faktiskt äger sin bostad. Nu är det ju långt från alla som gör det, men det är ganska vanligt. Eh, vilket gör ju att det här är ett sånt eh, hett ämne. Och eh, framförallt att det nu också har varit lite skakigt senaste året på bostadsmarknaden. Och, och vi kommer ju garanterat toucha på det där mer under själva samtalet. För tanken är att vi ska dels ge er lyssnare en liten blick av hur mår bostadsmarknaden och var den på väg och sen även försöka ge lite mer tidslösa nuggets. Tidslös kunskap som man kan ta med sig när man gör bostadsaffärer. För det här är ju en stor affär. Där det är mycket pengar inblandat. Mm. Så att man vill ju vara smart och påläst på förhand. Sen får vi se om vi lever upp till det där. Vi försöker i alla fall. Ja. Och, eh, jag tycker absolut att vi ska ha så hög ambition. För Det, är ju, det kan ju bli ens, ens bästa affär. Ja, det kan det bli. Eller ens sämsta. Det är ju... Eh... Ja. beror på hur påläst man är. Ja. Eh, men eh, vi börjar med att introducera dig Staffan. Eh, Bostadsmarknaden, hur, hur liksom landade du här? Nu har du varit verksam på Hemnet ganska länge. Precis, jag jobbade med kommunikation innan mm. och jobbade en del med kunder som verkar inom mäklarbranschen. och sen Lite på den vägen så halkade jag in och började på Hemnet 2012. Mm. Mm. Jag har varit intresserad av bostadsmarknaden väldigt länge. Jag tycker det är en fascinerande marknad. Ja. Varför det? Men där, lite som ni var inne på där, att det, det angår så många människor, och det, det kommer oss så nära. Eh, och Det finns ju både den här emotionella delen i det, det ser vi ju på, på Hemnet, att en ganska stor andel av dem som är inne är ju inne eh, för att söka någon sorts underhållning också. Hemnetknarkar, som det kallas ibland. Precis. <laughs> Nej, men att, att man vill få inspiration till att liksom f, f, ja, göra sitt hem eh, vackrare. Och så. Jag tror att svenskar har ett väldigt speciellt en speciell relation till sitt hem ur ett internationellt perspektiv. Så, så det är den ena delen. Eh, men sen så är det också den ekonomiska, som ni har varit inne på. att det, det betyder väldigt mycket. Bostadsaffären är förmodligen från de allra flesta den största affären man gör i sitt liv. Så att de, de två delarna tycker jag är väldigt, väldigt spännande. När gjorde du din egna första bostadsaffär? Jag började hyresrätt. Eh, och sen så köpte jag för, ja det är tio år sedan nu. Så att jag, jag kom ju in bra där efter... Eh, krisen som var 2008, då var ju fortfarande marknaden väldigt lugn. Mm. Sen var den ju faktiskt lugn i flera år. Priserna stod hyfsat stilla ett par år, i alla fall när jag kollade av värdet. Så där. Sen så, efter ett par år så, så drog det iväg ordentligt. Ja, verkligen. Och, och Det där ska vi också återkomma lite till. Eh, för Prisuppgången har ju varit dramatisk och sen nu då har den ju svalnats av ganska mycket eh, och faktiskt varit lite lätt fallande. Är det är det en bild man får av media. Stämmer den ganska över... över ja, det stämmer. Och man kan säga att sen, om man tittar i Stockholmsområdet till exempel sen toppen då eh, så, så är vi nere ungefär 10% plus minus några procent. Och toppen har inträffat vid lite olika tillfällen beroende på var i landet man befinner sig. Men från senvåren 2017 till tidig höst 2017. Sen, sen sjönk det ganska. Man får ju känslan av att det har varit ändå sidledes utveckling ett ganska bra tag. Ja, så är också. det. Ju. Då kan ja. vi säga att marknaden återhämtades ju lite under förra året. Ja. Men, men ganska mycket i sidledes. Tittar man på årstakten så är den ju i, i princip noll. Mm. Så det, det är en försiktig, ja, återhämtning är kanske ett starkt ord, men en, en, stabilisering. en stabilisering. Hur mycket tror du att det var allt det prat om snart kommer amorteringskravet införas som gjorde att den här dippen blev då hösten 2017? Ja, det är intressant det där, var, varför föll oron? För det, det, var ju, det gick ju väldigt, väldigt fort. Mm. Alltså tittar man i september, så vi gör en undersökning när man tittar på hur köparna tror att priserna ska utvecklas. Och Då var det ju fortfarande väldigt mycket optimism i september. Och Sen i oktober, det var då liksom, brakade loss. Alltså var alla kollektivt bara bestämde sig, nu ska vi ta fasta ja. på att snart kanske kravet kommer. Ja. Ja. Och det var och, väl först sen i mars 2018 ja. som det här Precis. Så Det var ett halvår senare ja. som det skulle införas. Vi, vi har gjort undersökningen på det här och, och frågat mäklarna bland annat då, som vi anser är en grupp som har väldigt bra koll på marknaden. Och De anser ju att, att det var dels Eh, amorteringskravet som, som gjorde, skapade den här trögheten i marknaden. Eh, men även att bankerna blev mer restriktiva med sin utlåning. Eh, och, och när vi, fick den, vi, vi hörde det från många mäklare, men när vi pratade med bankerna så, där så såg de kanske inte på det, på det viset. Men, men det är den verkligheten som mäklarna uppfattat. Det blir tuffare för, för människor att få lån. Helt enkelt. Mm. Och Det hörde jag också och var själv involverad i att göra bostadsköp där kring hösten 2017. Och, och Man märkte att bankerna redan hade gått över till att kolla på 4,5-5 mm. gånger årsinkomsten. Mm. Mm. Som ett skuldkvotstak då? Som också. skuldkortstaket. Mm. Mm. vilket senare var det här skärpta mm. mm. Och Vi fick höra att alltså, även att man blev mer försiktig med att ja. låna ut till nyproduktion, mer försiktig med att låna ut till, till mindre föreningar, att man kanske drog tillbaka bolån och så vidare. Som, mm. så. Så att, mm. en... Men vad var hödan och ägget där då? För att Man förstår om bankerna blir mer restriktiva, blev de det för att de, de såg att det här är en stor risk, alltså bostadsmarknaden, eh, att vara exponerad mot den. Mm. Alltså, förstår du hur jag menar? Ja, jag Vad var hönan och ägget? Absolut. Det är ju väldigt svårt att veta exakt hur de tänkte. Det, det man kan konstatera det är ju att politiken har ju varit ganska passiv när det gäller bostadspolitik under lång tid mm. i Sverige. Och Då har ju myndigheterna sett det som problematiskt att vi har en, en skulduppbyggnad. Och Då har de blivit mer aktiva. Vi hade ett kontantinsatskrav som väl nästan har tio år på nacken nu, mm. eh, Knappt. Eh, som var första steget och sen två amorteringskrav. Det är klart att om, om man ska spekulera lite om hur bankerna tänker så när man då ser att politiken gör inte så mycket, myndigheterna gör desto mer. Då är det, ju, det är ju ofta så att när man har en sån situation att, att eh, näringslivet då går ännu längre för att undvika mm. eh, den här typen av myndighets... Ähm, ja, ingrepp. Mm. Mm. Säga, marknaden. Mm. Just det. Men, och, sen kan man ju debattera kring hur, hur vidare de har hjälpt så mycket. Eh, man har ju behövt liksom göra flera flera omgångar och nu då senast det skärpta amorteringskravet. Eh, och Det är först nu egentligen bostadsmarknaden har börjat stabilisera sig. Mm. Eh, sen och, hur vidare det beror på just amorteringskravet eller inte det är det här läget. Ja, alltså, när man ändrar spelreglerna så, så pass drastiskt som man har gjort, mm. då, då, är det klart att då tar det tid eh, för marknaden att ställa om och anpassa sig. Eh, jag, jag har ingen åsikt om, om de här eh, amorteringsreglerna är bra eller dåliga. Men, men att, det påverkar eh, alltså att det påverkar affären väldigt mycket, det, det går ju inte att förneka. Om man tittar till exempel nu på ämnet och man gör såna här räknesnurror, banksnurror, då kan man ju se att utgiften inklusive eller amorteringsdelen i utgiften är ju ofta över hälften av den totala utgiften för bostaden. Så att räntan är ganska låg nu och, och avgiften utgör inte alltid en så stor del. Utan amorteringen blir en större... Ja, det kan ju vara hälften av, av mm. den totala utgiften ofta. Och det är klart att om man, om man fördubblar utgiften då så, så kommer det påverka marknaden. Det, det kan man utgå ifrån. Mm. Ja, för folk. Eh, man fattar ju ganska väl vad som är en liksom kostnad och vad som mm. egentligen blir en form av sparande när man mm. amorterar. Men det är klart, pengar försvinner från plånboken varje månad. Absolut. Men har ni en känsla för hur många det är då som kollar som, är, eh, som faller under det här då skärpta amorteringskravet? För det är det som drar upp det med ytterligare en procentenhet. Mm. Jag har ingen sån data, men det är klart att det, det påverkar ju väldigt många förstagångsköpare mm. eh, som har mer begränsade inkomster och, och kanske ett mer begränsat eh, kapital också. Så att, eh, det, det har en stor påverkan. och Det har också gjort att, att eh, bankerna och amorteringskravet, bankernas agerande amorteringskravet, har gjort att väldigt många avvaktar också. Vi har gjort undersökningar bland bostadsköpare och då, då är det ungefär en fjärdedel av alla som, som svarar att man nu avvaktar med att köpa bostad. För att se vart tar det här vägen? Kommer det komma ytterligare saker? Mm. Nu finns det ju ett 73-punktsprogram. 73? Ja, mm. januariavtalet. Ja. Mm. Precis, och, och där finns det också en, en hel del saker som eventuellt kommer att ske. Så att, Det finns en stor osäkerhet, så kan man väl sammanfatta det. Mm. Och det är en bra sammanfattning. Och för jag vi ska så här, det, det är svårt att spekulera i, i vilka nya myndighetsförslag det kommer att komma i form av det här januariavtalet. Men det vi kan åtminstone försöka förstå är ju vad, är liksom, vad är det är som gör att priserna rör sig. Om vi bara pratar liksom klassisk makroekonomi så är det utbud och efterfrågan. Det är inte svårare än så. Mm. Det är fler som vill ha lägenheter och mm. det finns ju bara så många. Mm. Då går priserna upp. Mm. Men sen blir det ju alltid lite mer komplext också. För dels kan det ju vara en del som inte vill sälja. Vi har ju någon form av tröghet i systemet. Alltså folk står still. Mm. Och Det här återkommer man ju ofta till, att man vill luckra upp och göra det mer eh, lättare att flytta och lättare mm. att byta sin bostad. Mm. Mm. Eh, men har du någon känsla för hur bra det där funkar, hur bra rörlighet vi har? För hemligt, ni har ju ändå ganska mycket återpublicering och framförallt mm. nu på senare tid. De som ligger ute är sådana som har legat ute sedan tidigare. Mm. Som bara återpubliceras mm. för de blev aldrig sålda. Mm. Ja, men, vad beror det på? Ja, men det, det finns en, en stor tröghet i marknaden, mycket större än tidigare. Mm. Eh, och, och Det har ju varit på grund av att många inte har fått sina bostäder sålda till det pris man vill ha. Så det har, man har inte matchat, alltså, säljarens förväntan matchar inte det som är beredd att ge? Ja. Det, var, det var den första effekten som kom, när oron satte in. Eh, och Då spetsade man in sig på rekordpriser kanske från hösten eh, 2017 och så vill man ha det, och så vill man inte sälja eh, till ett lägre pris. Nu ska jag säga att nu, nu har nog fokus skiftat lite, men det som har hänt är att har bankerna säger att i många fall ska man sälja först. Och då blir det så att Då har man inte lika bråttom. Då, då behöver man inte ta, det, är, det är en annan situation om man har köpt redan. Mm. måste man kanske sälja. Banken kräver att innan, med en viss deadline så behöver du sälja. så det skulle jag säga Där är vi nu. Man har köpt det nya läget, att, att priserna har gått ner 5, 10, 15 eh, så. Så att Det är snarare att, att man behöver sälja först som, som påverkar just nu. Just. Sen, för att adressera det här med trögheten, det är ju ett, ett mer generellt problem också där Man pratar mycket om byggande i Sverige, att vi ska bygga mer. Men att få upp rörligheten tror ju vi också är något som är väldigt väldigt viktigt. Vi har ju en stock med 4,5 miljon bostäder. Och det, är ju, det, är, det är ganska mycket bostäder i förhållande till det nettotillskott som kommer varje år som är mellan, mellan 40 000 och 60 000 då, beroende på hur mycket man bygger. Och nu då kanske ännu lägre än så, ja. genom att många byggbolagen drar lite i bromsen? Absolut. Och, och det, det kan man ju spekulera i hur mycket byggandet kommer att sjunka men, men det ser ut som att det kommer att sjunka ganska ja. radikalt. Men har, har det byggts fel? Jag tänker att det ser ut kanske som det utifrån att eh, man har satsat på någon slags premiumsegment lite grann att man har byggt lite exklusivt och ofta har man ju byggt. Jag bor ju ganska nära Barkaby. Det är en sån här ny en helt ny stad. stad <laughs> som är utslängd på ett fly gammalt flygfält och det mm. går inte tunnelbana. Det pratas om att det ska gå tunnelbana dit, mm. men det, ja, man, man vet väl inte säkert och mm. det kommer hur som helst ta lång tid. Det är långt ifrån pennetågstationen mm. eh, Har man byggt fel på det sättet att man kanske har tagit lite så här oattraktiva lägen men ändå byggt det rätt dyrt? Ja, alltså det, det som har byggts har inte, det matchar inte riktigt efterfrågan nu. Eh, men det intressanta är intressant det där, är det svårt att hitta en bostad i Sverige. Det beror väldigt på vilket perspektiv man har. För, för människor som har ett, ett stort eget kapital, som är insiders på bostadsmarknaden, där finns det ingen problematik. Om du går in på Hemnet idag så finns det 24 000 bostäder till salu. Så att det, det finns mycket att välja på mm. för de som har medel. Men för de som inte har det, och som är en stor grupp, om vi tittar på unga till exempel, så är det väldigt problematiskt. Och för dem har man ju inte byggt Nej. speciellt mycket. Och det är ju svårt. Alltså, man, man skäller ofta på byggbolagen och säger varför bygger man inte mer, varför bygger man inte billigare? Men de, priset på bostäder avgörs ju till väldigt stor del av markpriser som mm. kommunerna. Som, så de har sett höga priser? Ja, och sen okay. har vi, höga, vi har höga ambitioner när det gäller klimat och, och liksom, ja, kvalitet på bostäder och så. Det, eh, det drar upp priset? Det, det drar upp priset, absolut. Hur skulle man kunna bygga billigare då? Vad är det man kan kompromissa på? Är det, är det bara helt enkelt ta bort glasräcket på balkongerna ungefär? Eller, man det bygger man utan man hiss, göra? <laughs> alltså, ah. tillgänglighetskrav. Jag är ingen expert på, på vad man kan göra där. Men, men... Det är klart att det finns mycket, men då, då drar man ju ner på kvaliteten och, och tillgängligheten. Så. Sen går det säkert att göra saker för att få, ner, eller få upp effektiviteten, men, men byggbranschen själva i alla fall menar jag på att det är mer på marginalen. Mm. Sen finns det ju aktörer som är mer inriktade på, som Boklok till exempel, som, kanske väljer lägen där, där markpriset inte är så högt eh, och, och gör liksom allt enligt IKEA-tänket för att få ner eh, kostnaderna. Men, men jag tror att analysen har väl saknats lite. så här att Man har inte riktigt skilt på eh, människors förmåga att efterfråga och behovet av bostäder. Behovet är gigantiskt, mm. men, men i mångt och mycket så är det här ett, ett finansieringsproblem att människor har inte möjlighet att, att, att finansiera och man har inte gått in med statlig, statliga subventioner. Eller Men Kan man, kan man äh, angripa det från det hållet att man är på kommunerna lite mer, och att de har ett ansvar? Ja, det, det finns ju många marken. som pekar på det, att de, de borde släppa till mer mark. Det, det finns ju vissa som till och med ifrågasätter hela planmonopolet, att man bara borde släppa det helt fritt. tänker för Kommunen tjänar ju mer på att eh, bostadsbolag bygger bostadsrätter. Ja, det, de, de det tar ju in exempelvis. betydligt. Om man tar som i Barkarby så tror jag att man får dubbelt så mycket ja. när, när man säljer ut det. Som. Så att, och Där, finns det ju, där är det vissa som har då bett om pengarna tillbaka byggbolagen som har, har omvandlat till hyresrätter då för att man har sett att det inte har funnits efterfrågan. Mm. Eh, så. Och, och Jag tror att när det gäller nyproduktionen och problemen där så är det mycket det här att eh, tidigare som, som vi pratade om att då, då kunde det vara något positivt att det skulle ta två år från det att man skrev på eh, till att man flyttade in, för då såg man att amen, då kommer min bostad stiga 10-20 i värde. För Det har den gjort tidigare. Nu ser det inte ut så, och det är ganska osannolikt att, att det kommer vara stora prisstegringar. Plus att bankerna är mer restriktiva och de kanske ändrar det, det de har sagt idag kanske inte gäller om ett år. och Så vidare. Så funkar det med bolån och mm. Så det, det har ju också gjort det väldigt svårt för nyproduktionen. Mm. Just det, jag köper en nyproducerad bostad som jag ska tillträda om två år. Ja. Då kan det ha mm. fallit. Men Det där är ju bara bra. Alltså att det har lugnat sig. För Folk var ju tokiga när de spekulerade mm. och, och satt på tre, fyra stycken och egentligen inte behövde hosta upp så mycket. för att Man bara väntade på att priset skulle gå upp mm. och sålde innan man ens hade sett lägenheten. Ja, vi, vi har fått mycket såna rapporter om att det har funnits omfattande mm. spekulationsköp. Men det är ju en fråga om vem ska ta risken. För att om byggbolagen bygger färdigt, det här klassiska eh, sättet att bygga som man har byggt tidigare, då, det blir väldigt kapitalintensivt. Det blir dyrt för byggbolagen. dyrare. Då kommer bostäderna bli ännu dyrare. De har ju blivit billigare för att, att privatpersoner har varit med och delat risken. Mm. Eh, så att det är ingen lätt, lätt problematik. Men det, det man kan säga då är ju, lite som du var inne på, stocken är väldigt stor. Mm. Andelen nya är ganska liten i förhållande till hela stocken. Mm. Så att göra någonting med rörligheten, nu, nu spekulerar jag, men det känns ju inte helt farfetched att det är det man från politikernas håll sett behöver börja kolla på. Och, och det finns ju med sådana tankar i, i den här uppgörelsen. Ja. Så det, det blir väldigt intressant att Tänker se. Tänker du på uppskovs... Rättan, ja, eller hur man ska, nej, kallar det. Precis, det är ju en del i det. Och sen så har man ju pratat om beskattning och eh, olika saker som, som skulle hjälpa rörligheten. Ja. Eh. Sen kan man ju också vända på det. Man pratar ju om att det är, så här, det är svårt för nya. Precis som du säger, det finns 24 000 annonser idag. Eh, men det kräver att du har visst kapital. Mm. Och sen är det så att alla vill ju bo så nära stadskärnan som möjligt. Mm. Eh, så att Man behöver ju också ha med sig i beräkningen att ens Eh, ambition kanske inte alltid matchar idag med hur liksom, verkligheten ser ut. Mm. Så man behöver också rannsaka sig själv. Vad är det jag söker och är det en rimlig lägenhet? Det tror jag är jätteviktigt ja. att tänka på faktiskt när man är på bostadsmarknaden. att ja, men Alla I kan inte del... bo i stan och, och man kanske måste bo lite mindre, lite längre bort ja. så som det ser ut idag. Folk tror ibland att det är en mänsklig rättighet att bo innanför tullarna. Ja. Och, och det är ju inte helt rimligt heller, inte Nej. som första förstagångsköpare åtminstone. Nej, men jag har funderat på det. Jag, jag kommer själv från Stockholm och eh, har, har alltid bott utanför stan. Så, och, men, men när människor flyttar till Stockholm då vill man ju ofta bo så, så mitt i smeten. Det har jag också tänkt på, det... att det ofta är inflyttare som ja. har bestämd uppfattning om stadsdel. Och sådär. Men, men jag, jag tycker inte det är så konstigt. för Om jag skulle flytta till New York... Vad, vad känner jag till om New York? Jag känner till Manhattan. Det är klart att man skulle vilja bo där. New Jersey, det känns som att man bor... Då förlorar man lite vitsen. Så. Men, men precis som ni är inne på, det, det är väl det bästa tipset jag tror man kan ge. För annars är det så att ha rika föräldrar, det, det är inget det det bara... rimligt råd. Utan, men däremot att, att titta ja. på just lägesfaktorn. Vi tittade på Västra skogen till exempel, som ligger i Solna, strax utanför Stockholm. Eh, och där var då, när vi tittade, priserna mer än 20 000 kronor billigare per kvadratmeter än precis innanför tullen vid Hornsberg. Så man kan komma ner ganska... Mm. Ja, man behöver vidga vyerna. Ja. Kolla åt Barkaby och liknande. Ja, <laughs> <laughs> Nej, men, jag Nej, det vill jag inte rekommendera. Nej. <laughs> Nej, det, det kan säkert bli fint där också, men jag har en fråga eh, om alla alla skuldåtgärder som vi har sett. Vi nämnde ju det lite grann om förstagångsköpare. Alltså vi har bolånetaket 2010, amorteringskravet 2015 ja, 2016, 2016. Ja. Eh, och sen det utökade amorteringskravet nu, mm. 2018 eh, som ju har slagit mot förstagångsköpare. Mm. Måste det vara så att alla de här kraven måste gälla på nya lån? Eller har man varit för rädd för reaktioner just på bostadspriserna? Alltså förrän, eller Varför måste det vara så att det bara är på nya lån? Ja, det, det är en väldigt bra fråga. Eh, för, för som du säger så har det ju slagit väldigt väldigt hårt mot unga kapital, med lite begränsat kapital. Eh, och Man kan ju konstatera att väldigt mycket som har gjorts innan man avskaffade fastighetsbeskattningen man införde en, en kommunal fastighetsavgift. Väldigt många av de här sakerna skulle vara extremt svåra att, att återinföra för att bolånekollektivet och villaägare det, det är en så stark eh, intressegrupp. Eh, så så att jag, jag, jag vet inte. Nej. Det kan man ju bara spekulera i. Men, men man kan ju tänka sig att det är en grupp som... Eh, man kanske inte har varit lika orolig för hur de ska reagera. Jag tänker för Det är nästan, att jag var, det är nästan blivit lite så här AB-lång på ja, bostadsmarknaden. Mm. De som inte köpte, bost alltså de som står utanför, mm. de åker på alla de här. Och det är, mm. eh, de gamla ja, bolånetagarna behöver inte ha Ja, De är som är redan inne, de är inne, ja, de är inne i värmen. Jag, jag tror ju också att det är där man kommer bäst se över. Nästa våg av regleringar eller amorteringskravsliknande mm. aktioner kommer nog vara på de andra. Alltså. Och Det har ju vi pratat lite om, ja. i, om exempelvis avdragen kanske skulle kunna vara en sån då, som Det berör Exakt. ju alla då i så fall. om mm. man gör någonting med dem. Men eh, På tal om också att vi, vi pratade om att man behöver vidga sig lite uh, i, i Stockholm. Det blir lätt när man pratar Stockholm, mm. när man pratar bostäder. Mm. Ser det liknande ut i landet? <laughs> är Stockholm en bra representation för hur svenska bostadsmarknaden rör sig? Både ja och nej, skulle jag säga. Alltså, ja. <laughs> Bra svar! Anledningen till att man ofta tittar så mycket på det, det är ju för att utvecklingen ofta leds i Stockholm. Alltså vi ser oron komma hit först och vi ser återhämtningen, eller stabiliseringen, komma hit först. Ungefär 40 av alla bostadsrätter som säljs i Sverige eh, säljs i Stockholms län och de utgör 60 av värdet. Så att det är klart att Ekonomijournalister och, och, och ekonomer tittar väldigt mycket på Stockholm för det, det är viktigt för ekonomin. Men det kan ju också bli en lite skev verklighetsbeskrivning. då. För att När vi pratar med mäklare till exempel som, som verkar på marknader där man säljer villor för mellan 2 och 3 miljoner. De upplever ju inte alls den här dramatiken som man har sett. Där har inte amorteringskrav 2 till exempel haft någon påverkan alls i princip. För att det är ganska rimliga priser i förhållande till vad folk tjänar. För menar, en, en polis eller en lärare eh, tjänar ju lika mycket på en marknad där, där villorna kostar mm. 2-3 miljoner som i Stockholm där de kan kosta... Så de slår inte i det här taket som gör att man åker på det? Nej, då är det där. inget problem... Eller, man ska inte säga att det är inte är ett problem för, för människor att köpa en villa för 2 miljoner. Det, det kan absolut vara utmanande. Men, men det är klart att det är stor skillnad eh, mellan de här olika marknaderna. Mm. Men ser man en prisnedgång generellt sett i Sverige? Eller är den just Stockholm centrerad, här ungefär 10-5% nedgång? Det, det skiljer sig väldigt olika, men jag skulle ja. säga att trögheten och det växande utbudet och många av de här parametrarna vi tittar på, de, de ser som värst ut i, i Stockholm. Mm. Tittar man i Malmö till exempel så har det inte alls varit samma dramatik. så, ja. så att, jag skulle säga att Det, det primärt har, har påverkat Stockholm. Men den här trögrörligheten den är ju ändå ganska genomsyrande i landet. Alltså att Det är, finns en viss bostadsbrist och att det inte flyttas lika mycket som man hade önskat. Precis. Och, och då pratar vi om succession. För ja. att när det gäller nyproduktion där, där finns det ju områden med, med större spridning där det finns utmaningar. Uppsala ligger väl i sig nära Stockholm. men... Örebro, Linköping, det finns, finns många exempel på ställen där man har byggt väldigt mycket och där man nu ser att det, det går trögt. Så att säga. Mm. Sen så kan man säga när det gäller nyproduktion och, och att det går trögt så är det ju, det kan ju också vara ett övergående problem för att eh, vi ser att i bostäder där man har kommit ganska långt, där, där, där man har byggt färdigt, där går det ganska lätt förhållandevis att sälja. Och när man har justerat priset så det är mycket en fråga om, om vilken prisnivå man lägger sig på. Så att mm. Man kan ju se att man kommer att nå någon typ av ekvilibrium där framåt. Mm. Det, är inte så, det är inte så att människor inte är intresserade av nyproducerade bostäder per se. Att man tycker att det är, tråkigt eller dåligt, utan det är en, en prisfråga. En finansieringsfråga. Det är det alltid i slutändan. Eh, vad, hur mycket har min ekonomi råd att betala? Egentligen, Jag tror att de flesta vill väl ha en ny produktion. Det känns ju nice att få nåt nytt och fräscht. Ja, fördelen, jag tänker, Men... om, du tittar i, alltså, om du tittar på bostadsrättsföreningens ekonomi som ju är en jätteviktig faktor när, ja. man, eh, när man ska köpa en bostadsrätt så har du ju inte, alltså, du har ju inte det här stora avskrivningskostnaderna. Eh, som du, alltså, de måste du ju verkligen titta på. Alltså, eh, I nyproduktion? I, na, du måste titta på när det inte är nyproduktion. Okay, alltså hur mycket ja. som sätts av då mm. för, för renoveringar och framtida mm. och så Och nyproduktion så har du ju inte det Liksom, stora problemet, att det kan komma sådär. Ja, men nu, liksom, ja, det ska ju mm. vara nytt och fräscht. Men jag tänkte, tror du att det finns lite grann, du sa att folk in, är intresserade av nyproduktion, men jag tänker att det har rapporterats ganska mycket i media, eller så är mm. det jag som tänker det, för mm. att jag har varit inne i det lite grann. Um, om höga skulder, om hur man gör... Lite, att det finns lite så här tips och tricks för att få ner priset på bostaden. Mm. Så lägger man in skulden i föreningen och lite såna saker. Mm. Finns, kan det skrämma bort köpare, tror du också. Att Bilden av nyproduktion som liksom lite riskfyllt på det mm. sättet? För när man lägger in skulden i, en, i föreningens ekonomi så kan ju det bli en lite ränte bomb den dagen som räntorna mm. stiger. Då har du ju både att räntan stiger på ditt eget lån och sen mm. på föreningens lån. Just det. Sånt har i rapporterats ganska mycket ja. Nej, men Jag tror generellt att jag menar Människor läser tidningen och, och påverkas av, av det som skrivs. Så att jag tror absolut att bilden av nyproduktion har, har påverkats av det och, och negativt. Mm. Sen är det ju viktigt att kolla, för det är ju olika belåning på olika föreningar. så att Det är ju viktigt också när man köper nyproduktion mm. att man tittar på Va, vad ligger det på? Är det 5 000 kronor kvadratmeter eller 15 000? Och det här är ju information som man ser på Hemnet mm. när man är inne och, sur surfar på olika. och Jag tycker verkligen att man ska ta till sig det och kolla. Mm. Vad är skuldsättningen per kvadratmeter? Mm. Eh, och, och Vad är bra tips där då i föreningen? 5 000 säger du. Är det, ja, det är högt eller lågt? Ja, det är väl relativt lågt. Ska mm. jag säga. Det är ju lågt för nyproduktion. Där ligger det ofta snarare kring 10 000. Sen så ska man ju också titta på vad, är, är det, om det är en bostadsrättsförening som byggs centralt i Stockholm till exempel då kanske man har eh, jättefina lokaler som man kommer att ha intäkter på. Då kanske det kan vara lite ja, högre. Man kan ha någon kommersiell verksamhet. Ja, ja, precis. Ja, just det. Mm. Så att det är, är ju kanske inte hugget i sten exakt vilken ja. nivå. Nej. Hur, hur, i, hur stor, väl... i, I hur stor utsträckning tittar folk på det här? Då? Ja, det är intressant. Ja, det skulle man faktiskt vilja göra någon undersökning på. Men jag skulle säga att man har blivit mer och mer medveten om det med tiden. Det är en bild som mäklarna har, i alla fall. att det är någonting som man frågar mer om. Och Kanske beroende på den här medierapporteringen. Då. Men jag skulle nog ändå säga, magkänslan, att ganska många inte tittar så mycket. Man borde titta mer på det. Vi har ju infört nu, i ett samarbete med alla BRF, ett eh, ratingsystem som de har som vi visar upp då på, på Hemnet för att ge mer guidning till hur, hur mår den här bostadsrättsföreningen. Just det, och Alaberia är en sajt där man kan gå in och titta alla föreningar. Ja, de, de, precis, de, de har ratings då från, eh, på, på eh, föreningsekonomin. Den, den är väldigt bra. Ja, för det är väl från C, där det är en riktigt usel ekonomi, till B, till A, som är fine, till A++, till A++, precis. där man har högsta. Ja. Och man brukar väl säga någonstans att där 10 000 kronor kvadratmeter i skuld eh, under det där ganska bra, över det där mm. börjar det börjar bli lite hög skuldsättning. Mm. Jag tror att de på alla BRF har kanske 6 500 mm. där de ratar riktigt bra. Just det. Mm. Eh, men, men det är verkligen viktigt och jag vet att i den eh, ratingen så tar de ju då hänsyn till om nu ränteläget förändras med någon procentenhet hur mycket potential slå det liksom på mm. avgiften. För det är det mm. man vill veta som köpare. Just det, Om avgiften kan komma att höjas då, ja. för att mm. föreningen får mm. högre räntekostnader. Mm. Exakt. Mm. Så Det är därför det är så otroligt viktigt att man kollar på det. Mm. Uh, men jag har lite samma känsla också. Att när, när man kollar en bostad så är det liksom pris man mm. definitivt utgår ifrån. Är det billigt eller dyrt? Liksom, är det 2 miljoner, 3 miljoner mm. eller vad det nu är? Och Sen kanske man kollar avgiften i månaden och sen långt där nere börjar man kolla föreningens ekonomi. Mm. Men Det kanske är så att det är väldigt mycket så i goda tider också? Ja. Att då är det lite så här, men allt går ändå uppåt, det går ändå ja. bra och så där. Och att folk kanske blir lite mer medvetna nu att man måste verkligen mm. göra sin research inför ett köp? Mm. Eller Vad tror du? Ja, men så är det absolut och, och, och det är väl positivt mm. att, att människor informerar sig mer. Och sen, Belåningen är ju en faktor, sen måste man ju titta på också vad, vad finns det för underhållsbehov mm. om man pratar succession. Då. För att, det kan ju vara så att det är en ganska låg eh, belåning, men sen ska man göra en, en fönster eller takrenovering eh, och då, då behöver man belåna mm. sig eh, jättemycket. Så att, vad så det? man har för sparande Fram och vad man har räknat ja, på. för precis, det, var det Jag satte inte ordet underhållsbehov när jag pratade om nyproduktion ja. men det är ju en fördel då med nyproduktion. Där behöver man inte räkna på så stora djur. För, för det är ju så att, att Avgiften det har ju väldigt stor påverkan på priset om det är 2 000 kronor eller 4 000 kronor. Så att det, det kan ju slå väldigt mycket på värdet på bostaden. Om, om man måste höja avgiften på mm. grund av en, en mer ansträngd ekonomi. Det är väldigt viktigt. Mm. Ja, Med andra ord, inte bara stirra sig blint på totalpriset på den här bostaden utan göra en liten mer helhetsbedömning. Avgift, ja, och att en, ekonomin i föreningen. Precis, så att En låg avgift behöver inte heller alltid vara bra. Den kan ju vara mm. för låg också. Ja. Och en hög avgift behöver inte vara dålig. Att... Och Då kan det också saker ligga som skuld i föreningen för att man få ner både avgift och pris. Då. Ja. Mm. Det är ju lite veckaklocka ja. kanske, då. om man tycker det låter väldigt bra. Ja. Så kanske man ska titta lite extra noga. Mycket bra tips. Men Jag tänkte att vi också ska äh, gå in lite på, man brukar prata om köparens marknad eller säljarnas marknad. Mm. Uh, och, och tänkte att Vi ska försöka skicka med avslutningsvis lite tips för både köpare och säljare. Mm. Uh, bara Först, vart befinner vi oss nu? Är det köparnas marknad eller säljarnas marknad? Och, och Varför brukar man uttrycka sig på det sättet? Ja, det är lite så, vem är det som dikterar villkoren på marknaden? Mm. Nu, vi har ett, ett historiskt väldigt högt utbud eh, och, och en tröghet i marknaden så jag skulle säga att det, det är definitivt köparens marknad fortfarande. Men som jag sa tidigare, där, i och med att många säljare säljer först så kan de tillåta sig att vara lite, lite kräsnare. Så. Men, men jag skulle säga att eftersom det finns ganska mycket att välja på just nu och det tar längre tid så, så är det eh, köparnas marknad. Ja, och i och med att det och, återpubliceras gamla annonser ja, här, så... och så och sannolikt så kommer det ju se ut så under ja, det här året. Eh, det, det är ju ganska lite som talar för att vi kommer, att priserna kommer skjuta iväg eller att efterfrågan kommer öka. Mm. Har du någon siffra i huvudet? Så där, hur stor andel är det som återpubliceras? Alltså Annonser som tas bort då, utan att mm. butiken har blivit såld. Det är väldigt, det är väldigt säsongsberoende. Man brukar mm. se väldigt mycket återpubliceringar när marknaden kommer igen efter vintern och efter sommaren. Eh, men då, då kan det ju vara ja, i princip varannan bostad på, på vissa marknader. Det låter ju jättehögt ja. och läskigt. Men det brukar det alltid vara så i typ januari? För det ja. Juli-december, då är det dött på bostadsmarknaden. Precis. Och sen januari-augusti, när det börjar komma tillbaka. Ja, det... Det är det ofta så högt som 50 av... Nej, det, det, är en, det är en hög siffra. Just så, nu, ja. För, för Stockholm mm. till exempel. Eh, men, men det blir så. Marknaden kommer igång i augusti, säger vi på hösten. där. Och så De, de starka objekten säljs av. och sen så Där man har kanske lite sämre lägen de, de kan ju ligga kvar då, under hela säsongen. Eh, och Sen så drar man tillbaka annonsen i december, man tar lite paus över jul och sen kommer väldigt många bostäder tillbaka då, i januari. Och lägger man ut det lägre då, eller hur brukar man resonera? Ja, det beror ju på. Eh, eh, så, men, men i många fall så, så ser man väl att man behöver justera priset så om man inte får det man behöver. Mm. Eller så inväntar man, bidrar sin tid. Mm. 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 Hur, hur lång tid brukar en annons ligga ute innan den går till affär? Alltså, när marknaden var som hetast då tog det ungefär två veckor. Det var, ganska, det var den mest normala tiden så, för, för en bostadsförsäljning. Nu på många marknader tar det upp till en vecka extra. Så det har ökat ganska mycket. Ah, okay. Genomsnitt, genomsnitt alltså tre veckor från ja, publicering till försäljning? Precis. Lite beroende på vilken marknad man befinner sig på. Ja. Men, och det kan man också fråga sig. Det, det är väl kanske ganska sunt att det tar lite längre tid för ett, ett så pass stort beslut som att, att köpa en bostad. Mm. Jag menar, om man tittar i Stockholm när det var som hetast där 2015-2016, då, då kunde ju folk lägga bud på osedda bostäder. Eh, och, och många bostäder för, kunde, kunde försvinna i princip samma dag eller efter bara ett par dagar. Så. Och, och det är ju riskabelt. Mm. Eh, särskilt om man köper ett hus som man inte har kollat mm. upp. Om man har undersökningsplikt som är långtgående. Ja, ja mm. det är ju, det, det är väldigt mycket ligger ju mm. på, på köparen att, att kolla upp i bostadsköpet. Mm. Ja, som jag minns så var det, liksom, det här det normala var ju så här, visning söndagen mm. budgivningen drog igång tisdagen, yeah. onsdagen var det klart. Ja, <laughs> man ja. här, så. Ja, men Och det är ju, så här i backspegeln så är ju det helt ja. otroligt. Det är ju inte klokt. Nej, det är ju vanskligt att kolla en kvart liksom, på ja bostaden. Så, så det, det finns ju positiva sidor med det också. Mm. Ja, Att det stabiliserat sig i prisutvecklingen, Alltid, det blir lite lugnare nu. Mm. Uh, men du säger att det inte är mycket som talar för att bostadspriserna ska stiga så mycket mer. Uh, vad, vad finns det som eventuellt talar för att bostadspriserna går upp? Finns det något som talar för att det går ner? Alltså Väldigt många saker som är positiva för marknaden, om, om man ser det som positivt att priserna går upp, är ju hyfsat konstanta. Det vill säga, ränteläget är lågt och har varit mm. lågt länge och kommer sannolikt förbli lågt uh, under en tid. Um, arbetsmarknaden har varit gynnsam, konjunkturen har varit stark, arbetslösheten är väldigt låg. Vart den är på väg, det, det pratas ju mycket om att, att vi går mot sämre tider, men just nu så är det ju en, en stark mm. arbetsmarknad. så Vi har en, en, en stark inflyttning till städerna, ett starkt intresse av att bo i städer. Så det är väl det som talar för stabila priser. Och det är egentligen bara saker som är eller har varit. Ja, precis. Och det, det De försvinner. kommer sannolikt inte bli så mycket lägre. Eh, varken arbetslöshet eller, eller räntor. Så. Så att de, eh... Nej, och då, det låter ju inte jättepositivt för den som äger sin bostad att det eventuellt finns en nedsida. Men hur djup behöver den vara? Och, eh, säg nu att vi går in i sämre tider. Mm. Eh, behöver bostadsmarknaden halveras då i pris eller vad, vad är rimligt att förvänta sig? Alltså, det, det... Den underliggande efterfrågan är väldigt stark. Det finns, ja. finns väldigt stor, stort intresse av att bo, bo i våra städer. Eh, så. Så att, det skulle jag vilja säga det, det är en tung så här, fundamental faktor. Det som är osäkerhetsfaktorer det är ju hur kommer nyproduktionen påverka. Vad händer med konjunkturen? Vad händer med arbetslösheten? Arbetslösheten är ju en, en jättegrej om den sticker iväg. Så. Eh, så att, och, och nyproduktionen som vi pratar om, utbudet där, hur kommer det liksom absorberas av marknaden? Eh, så jag skulle säga att det, det är som en, två vågskålar. Ja. Frågan är vilka som kommer väga tyngst. Eh, så. Men, men på kort sikt så är det ganska lite som talar för någon dramatik. Varken uppåt eller neråt Då, då behöver det hända någonting i omvärlden. som skakar om ett, ett ordentligt börsfall eller stora varsel från våra storföretag. Mm. Kan, kan det här något också vara att man exempelvis rör ränteavdragen? Alltså, det, det här, den här uppgörelsen, om den genomförs om man, om man verkligen gör en stor skatteöversyn då kan det nog påverka bostadsmarknaden ganska mycket. Rörligheten definitivt. Hur det kommer påverka priserna, det är svårt att säga om. Mm. För om utbudet går upp och omsättningen går upp så, så kan ju det påverka åt ett håll. Men det är klart att skulle man halvera revinsbeskattningen till exempel, då skulle, det skulle ju påverka priserna väldigt uppåt. positivt. Mm. Mm. Så, så att, men det, det är ju extremt svårt att veta, för det, det är en cocktail med väldigt många ingredienser. – mm. som... Just det, man rör inte ränteavdragen bara, utan då kanske det är tillsammans med någonting Precis. som ger en en reaktion i motsatt riktning? Ja, man pratar ju om en stor skatteöversyn. Mm. Och jag menar, då har man ju, titt man ju om, om den här fastighetsavgiften, den tidigare fastighetsskatten, och uppskovsregler, och liksom uppskovsränta och, och så vidare. Eh, och kanske ännu fler delar i det. Mm. Jag tycker att man också som lyssnare kan vara betryggande att ha med sig att det här är ju en sån otroligt viktig del ur ett större perspektiv, ur ett samhällsperspektiv för staten och för svensk ekonomi. Mm. Så att man, man kommer nog inte experimentera allt för galet utan eh, det finns ingen som egentligen vill se bostadspriserna falla med 20-30 utan det skulle slå så extremt negativt. Mm. Eh, så att Man är nog väldigt försiktig när man orienterar sig fram. Absolut. Men med det sagt så har det ju fallit ganska dramatiskt tidigare. Nu var det ju senast 20 år sedan som vi hade fastighetskraschen, mm. där priserna på vissa områden halverades. Ja. ja, och där ser man ju att det finns ju människor som fortfarande har kvar skulder sen dess, och ja. inte har fått upp huvudet över och Det är ju fruktansvärt. Ja. Det är det verkligen. Så att, det är många öden som man har hört om som mm. är... Ja, det gör en lite... En, en viktigare är att man tar till sig kunskapen och gör ett väl genomtänkt beslut innan man gör en bostadsaffär och även efter man har gjort den och se mm. till så att man håller ekonomin i schack. Ja, ja. jag vet om det... Ja. Ja, men det tror jag lät, det lät bra. Ja, jag tror att det lät bra. Ja. Jag, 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 jag tror att man fattar vad jag menar i alla fall. Ja, men ett, och ett sparande ja. är, ju, är ju viktigt också. Ja. Och det, det är ju ett tufft ja. råd. Bra! Och bra. Jag, jag pratade med en, en vän som kommer från Island och frågade om vi diskuterade om det här med, med problemen för unga på bostadsmarknaden. Så att, och det här är väldigt anekdotiskt, då, för att man har med sig. men han menar på att ja, men på Island där har vi inte de här problemen, för där räknar alla med och har gjort under en lång tid att man behöver ha den här kontantinsatsen. Och, och många ungdomar då, de jobbar på fiskebåtar under flera år och, där man kan tjäna ganska bra med pengar som sommarjobb och sen så har man den här slanten. Nu är det lite tufft i, i Sverige då, där man kanske inte några år tillbaka var tvungen att räkna med det här, att, att man själv var tvungen att ta hela ansvaret. Så. Men, men jag tror att framåt så, så behöver vi se ett ökat fokus på sparande. Mm. Både från ja. föräldrar och, och ungdomar själva. Mm. Ja, och kanske se över möjligheten att göra någon form av bosparlösning. I alla fall dedikera sparande för bostad. Ja. Det har det ju pratats lite till och från också. Man har testat lite i Norge med blandat resultat och så. Mm. Men den är en otroligt viktig fråga. Och nu, nu när det också är ett krav att man måste ha en insats mm. så gör det ju än mer en, en mer relevant att faktiskt spara till det. Ja, – Jag tänker, förlåt, jag ska... Du får prata. Nej. Nej, nej, men jag tänker att utmaningen är att inte bara de föräldrar som redan har det här i bakhuvudet mm. Mm. sparar. För att det finns ändå de föräldrar som är väldigt medvetna om mm. det här och liksom börjar spara tid sina barn. Och, och Den gruppen, det är väl lite faran i Norge kanske, att det har blivit så att om sparande subventioneras för den gruppen, mm. jättebra, tycker mm. de. Men då har vi fortfarande kvar den gruppen som inte börjar spara i tidig ålder till ja. sina barn. Mm. Så det är väl kanske en utmaning, då att, mm. att hitta liksom hela... Lösningen för alla. Lösning för alla, Precis. Mm. Yeah. Mm. Ja, men man kan ju ta exemplet med CSN-lån. Där, där finns det ju ingen säkerhet. Vi, vi, vi kan ju aldrig veta om den här utbildningen kommer att liksom ge, ge ett jobb. Men ändå så har vi bestämt gemensamt att, att vi vill prioritera att människor kan utbilda sig. Sen vi, jag, jag säger inte att det är bra eller dåligt med startlån, men, men så, sådana typer av lösningar finns ju i Sverige. Och det finns ju extremt få, om någon, sån lösning för ungdomar i Sverige när det gäller just bolån. Mm. Startlån eller vad det mm. kan vara. Just det. Vi hoppas att det här januariavtalet medför sig många bra saker på bostadsmarknaden som hjälper alla grupper att göra en så bra affär som möjligt. Det återstår väl helt enkelt att se. Det är svårt för oss att spekulera allt för mycket. Men Staffan, vi har fått med en hel del. Jag tänkte att vi kan avsluta med lite rolig data statistik. Se om du har det. Jag skjuter lite vilt. Men vet du vad rekordet är i kvadratmeter som ni har haft på Hemnet? Eller vilka höga nivåer har ni haft? Ja, nu hade vi faktiskt ett eh, objekt. Nu ska vi se om jag minns rätt här, men jag tror att det var 170 000 per kvadrat som såldes för några månader sedan. I Sverige? Det är Stockholm då antar jag? Stockholm, någonstans. ja. Väldigt centralt. Precis, ganska nära här tror jag faktiskt, i, i något torn. <laughs> ah, okay. en, en lägenhet där på för 17-18 miljoner någonstans där. Fyrrummare. Ja. Ja. Jag, tänkte säga, jag tänkte fråga om det är, då är det en väldigt liten lägenhet som är väldigt dyr, men då är det ändå en rätt stor? Ja, den här var lite speciell, för mm. precis som du är inne på, det brukar ofta vara snabbt ja. 10 kvadratmeters Exakt. lägenheter. Som, eh, Där det sticker iväg. Det, ja. mm. det, det är ganska ovanligt med, med priser i det här radet då. Ja, 170-175 000 per kvadratmeter. Ja, runt 170. Det är, det är när snittet i innerstan ligger någonstans kring, ja, kan variera mellan, mellan 80 och 100 000, så att det är ju en bra bit över. Mm. Ja, det är galna priser på vissa lägen när det kommer till bostäder. Staffan, jag tror att vi har försökt vrida och vända på det ur så många olika aspekter som möjligt. Stort tack för att du kunde vara med och ge oss lite kunskap om bostadsmarknaden. Tack snälla! Och sen till er lyssnare, hoppas ni har fått med er just lite tips och tricks. Så får vi igång diskussionen också, så hjälper vi varandra att bli bättre bostadsaffärsspekulanter, investerare. Är ett bättre ord. Jag tror att vi avslutar där. Säg tack för oss, vi ses igen nästa vecka. Tack så mycket, hej då!